Varför kan det kännas fel när någon tar på ditt hår? Och varför är det problematiskt att du är snygg för att vara svart? Ska det vara så svårt att hitta smink som passar en? Och kan du inte heller förstå varför du aldrig får se dig själv i tidningen? Vithetsnormen är ständigt närvarande för oss alla. Men hur märks det när vi pratar om skönhet? Att växa upp som afrosvensk tonåring i 80-talets Sverige var inte alltid kul eller lätt. Det fanns liksom aldrig någon som sa att your black is beautiful. Utan det var antingen ska du vara light skinned eller så ska du vara vit för att du ska vara vacker. Om du öppnar en tidning och kollar på reklamen så är det helt vitt. Men det är inte så samhället ser ut. Man rakmentar håret, lägger på puder så man ser ljusare ut. Ja, men här finns en chans att man kanske kommer någonstans, jag vet inte. Men också för att vara representant för andra som mig, andra som oss. Nu jobbar jag ju normkritiskt inom PR-industrin. Jag frilansade under en längre period. Kunderna som vi arbetar med representerade inte mig. Och jag tröttnade på det och tyckte att okej, nu är det dags att det kommer till en förändring. Och Queen of the Runway arbetar för att motverka de rådande normerna som finns i samhället. Black fashion i Sverige, det är någonting som har inte funnits, men nu finns det alltså. Det är inte viktigt för oss, men det är viktigt för nästa generation. Att de känner sig representerade, att de inte behöver gå igenom det som vi har gått igenom när vi har växt upp. Jag tror att alltihopa börjar hos oss som arbetar som PR-managers som bestämmer vem som ska synas. Och många använder ursäkten att men det finns inga bra mörka eller asiatiska modeller. Men I call that bullshit. Vi har, jag tror det är cirka 20 modeller som är med och tävlar och visar upp att liksom, de är bra runway-modeller. Så man ska aldrig ge upp. Det finns vägar att gå och det finns människor som exempelvis jag och alla som är med på Queen of the Runway som faktiskt vill se en förändring. Så bara visa framfötterna, fortsätt att knacka dörr. Förr eller senare så kommer någon att öppna dörren till dig. Vad är det första du tänker när du kollar på den här? Alla lite likadana. Ja. Kändisar, va? Vissa är kändisar. Sommartema tycker jag. Vad tänker du när du ser de här omslagen? Vitt. Only white women. Det tänkte jag inte på. Så långt tänkte jag inte. Det är faktiskt sant. Vem är det som gör att det ser ut så här? Någon sitter ju på makten. Det är ju någon som sitter och väljer vem som får och inte får vara med. Finns det en anledning till att de flesta omslagen att det är bara vita modeller? Ja, vi utgår dels ifrån vad det finns för bilder och de som våra läsare efterfrågar. Och den som är så här, artister, det är inte så många som är mörkhyade. Ja, det finns inga ska jag säga. Svarta kändisar. Nej, det finns inga bilder på svarta tyvärr. Sen vet jag att för flera år sedan så var det inom tidningsbranschen så att det fanns undersökningar på att det sålde bättre om man hade någon som var vit och blond på omslag. Vilket gjorde att alla högre chefer sa att inga svarta på omslag. Ni är en av de få liksom, som faktiskt använder er av svarta modeller som man ser mycket av. Liksom. Ja. Och då undrar jag, liksom, hur kom ni på idén att ha fler normbrytande och svarta modeller? Det är ju ett varuhus för alla. Och vi har också målsättningar på det. Vi är 20% av alla våra ledare till exempel har en annan bakgrund än svensk. Vad är det för sorts signaler som sätts ut till unga svarta i Sverige idag?
Och vad händer när unga aldrig får se sig representerade som vackra? Är jag liksom inte bra nog? Eller folk som ser ut som mig, min hudfärg, mitt hår? Inom speciellt the black community så finns det ett väldigt stort självhat. Och det är inte så himla konstigt när liksom det här är där man ser speciellt svarta yngre flickor som liksom tror att det här är skönhetsidealet liksom. Man såg aldrig någon med afrohår, aldrig någon med krulligt hår. Jag kommer ju aldrig kunna se ut så här hur jag än gör. Att det leder till självhat. Vi är så jävla snygga så jag förstår inte. Alltså man ska vara på ett specifikt sätt för att bli accepterad. Och det är fel, och att det fortfarande är så, det har jag inga ord för faktiskt. Jag fattar inte hur du orkar. Om jag var svart skulle jag bleka min hy. Du borde sätta upp håret. Du ser ut som en knarkare. Vill du inte vara ljusare? Är du brun på hela kroppen? What? Får jag lukta på dig? Jag har hört att ni afrikaner luktar kokos. Gud, man skulle kunna använda dig som en diskborste. Om jag sätter den här pennan i ditt hår, kommer den att fastna då? Kan du bli typ solbränd eller? Ni härbärskvinnor är vackrast i Afrika. Ni har typ inte så här afrikanska drag. Ursäkta, kan du sätta upp ditt hår? Det stör mig för mycket. Ofta du inte tvättar ditt hår varje dag. Vadå, duschar du aldrig eller? Det förklarar ju färgen på din hud. Alltså du har riktigt sån där African booty. Går det att köpa puder i din hudton? Tvättar du någonsin ditt hår? Du borde verkligen platta ditt hår. Det skulle nog vara mycket snyggare i platt hår än du vet lockigt hår. Ljust hår, långt hår, smal rak näsa, liten mun, små läppar och relativt stora ögon. Det är det som kännetecknar vithetsnormen. Vithetsnormen är idén om att vithet är det normala. Vi är vana vid att se vita människor i all sorts media och mode. Och det gör då att vi anser att det är normalt. Allting som faller utanför det, svarta kroppar, anses vara onormalt. Och när vi syns så ska vi helst vara så ljusa som möjligt. Redan under slavtiden var desto vitare, desto bättre som gällde. De ljusare slavarna som oftast var en produkt av våldtäkt ansågs vara snäppet mer kompetenta och mindre hotfulla. De kunde därför få vissa förmåner såsom att jobba inomhus istället för ute på fältet. Efter slaveriet var det lättare för dem med ljusare hud att få jobb. Många skrev till och med light skin på sitt CV. Hur påverkas vi idag? Det kan påverka vårt självförtroende negativt. Vi kan inte relatera till media, vi kan inte relatera till skönhetskampanjer. Vi känner oss utanför och exkluderade. De här produkterna är bästsäljare för vi har lärt oss att man ska vilja se vitare ut. Runt om i världen säljs det hudbeläggningsprodukter och rakpermanent för miljarder. Trots att det är allmänt känt att det innehåller sjukt många farliga kemikalier. Så hur kan man bli fri från vithetsnormen i sitt egna huvud? Vi kan sätta krav på modetidningar. Vi kan försöka utöka vår representation i media. Vi kan också påverka vår egen representation på sociala medier. Vi kan liksom ta ansvaret i egna händer. Mitt namn är Roger Dupé, är 25 år, kommer från Västerås från början, uppväxten på Bäckby. Jobbar som heltidsmodell. Sveriges första svarta internationella modell känns bra, fast jag tycker det är konstigt eftersom jag var född 1991 och tycker att det borde ha kommit mycket tidigare. Men jag är stolt och glad och jag hoppas att jag öppnat upp dörren för nästkommande generation, att det kan komma fler mörkhyade modeller som kan komma efter mig och göra ännu större jobb än vad jag har gjort. Jag fick ett Rolls-Royce-jobb. När man blir vald till sådana stora kampanjer då är det verkligen så ett diplom som man får och bara, jag har kämpat och jag förtjänar det. Och i det här Rolls-Royce-jobbet var det
riktigt coolt eftersom det var mellan mig och Idris Elba, och Rolls-Royce har aldrig frontats med en mörkhyad modell tidigare. Jag har alltid varit klädesintresserad faktiskt. Jag blev inspirerad av mina föräldrars kultur som härstammar från Ghana och Togo. Jag ser afrikansk mode överallt. Allt du ser nu härstammar från Afrika, enligt mig själv. Jag tycker mycket färg och mycket mönster och hur vi ser folk klär sig i Afrika. Det är mycket som har tagits därifrån och placerats här. Jag tror att det finns en rasism inom branschen, definitivt. Jag kom in på vissa castings där de säger att men vi söker inte mörkhyade modeller. Det är väl inte bara vita människor som ska köpa dina kläder, utan det är väl alla etniska grupper du ska representera. Modebranschen har varit väldigt vit. Nutid ser jag att det håller på att förändras. Det är ju modebranschen som sätter reglerna vad som är vackert. Så jag tror verkligen att det har en stor påverkan, och därför tycker jag att de bör ta ett ansvar. Att alla ska känna sig delaktiga och att alla ska känna sig fina och vackra, och det spelar ingen roll vilken färg man har. Att inte bli vald på grund av sin hudfärg är väl... Det är tråkigt. Alltså man känner att man typ, vad är det för fel på mig? Men samtidigt gav det mig en brinnande vinnarinstinkt och bara, jag ska visa dem att mörkt är också fint. Mitt namn är Barakat Gabrahariat. Jag är demokratiagent och entreprenör. Här är några tips som jag skulle vilja ge till mitt 15-åriga jag. Först och främst, var alltid dig själv. I alla lägen, i alla läger. Lyssna noggrant på människor som älskar dig. De kanske inte alltid vet exakt vad som är bäst för dig, men de vill alltid ditt bästa. Kom ihåg att det är skillnad på självförtroende och självkänsla. Du är inte vad du gör. Det är okej att bara vara. Kommunicera. Säg vad du känner, känn efter innan du säger något. Fråga om du undrar. Och lyssna. Slutligen, en sak jag lärt mig av farsan. Bär alltid ett leende och en kavaj.